Tjenare, tjenare! Erik från Team Anticatch här. Idag tänkte jag att jag skulle visa upp ett bete som jag köpt. Jag har inte fiskat med det ännu, men jag har plockat upp det, känt och klämt lite. Jag tror att det kan vara riktigt bra. Betet i fråga är det här. Ilex Scissor Comb. Eller nej, det är ett fishing lure från Wish, men det är förbryllande likt ett scissor comb. Det är i det närmaste helt identiskt. Skillnaden är att scissor comb finns i 7,5 och 9,5 cm. Den här är 8,5 cm. Scissor comb har lite andra färger också. De här är lite mer enfärgade. Jag har en grön glittrig och jag har en svart. Men utöver att den är emellan deras två storlekar så är den helt identisk. Exakt i form och allting. Vad är den stora skillnaden då? Den stora skillnaden är att Ilex Scissor Comb idag kostar 119 kronor plus frakt från Sportfiskeprylar. Den här Kina-kopian gav jag 19 kronor i frakt och 0 kronor för. Ja, hur man nu ska säga. Det de kallar det är att den är gratis om man betalar frakt. Och frakten var 19 kronor för 8 stycken. Så jag betalade alltså 38 kronor för 16 stycken sådana här. Och inte tog det speciellt lång tid att få hem dem heller. Jag skulle tippa på 2,5 vecka kanske. Ungefär. Som sagt, jag har inte prövat de här ännu. Jag har inte fiskat mycket alls. Jag har haft 2 veckors semester. Och de har gått åt till att renovera på huset. Och idag börjar jag jobba igen, så att ja. Men jag tror att de här kan leverera precis lika bra som en original scissor comb. Men ungefär 100 kronor mindre per paket. Det är värt att prova i alla fall. Nu har inte, jag tänkte jag skulle testa de här i vatten i alla fall. Även om det är mindre fiskar än vad som tar den här i det vattnet. Jag har dock inte tillräckligt små offsetkrokar. Så jag tror att jag kommer helt enkelt att få ta en vanlig jigskalle och testa med. Men det ska bli spännande att se om de rör sig någonting i vattnet. De verkar vara en hyfsad byggkvalitet. De verkar röra sig fint. Jag tror inte att det är några problem med de här. Jag tror att det är som så att ibland så kan man köpa saker från Kina eller på internet som faktiskt inte är så mycket sämre än de dyra sakerna i Sverige. Ibland är det skit. Men ibland så är det inte så mycket sämre. Jag tror att de här kanske hör till det senare. Vi får se. Det var väl allt för mig. Checka in de här på YouTube, eller på Wish. Jag ska försöka lägga in en länk i beskrivningen sen. Ciao!
Ja, så som ni kunde se så rörde den sig helt utmärkt. Den dallrar riktigt mycket på benen och så vidare. Nu var kanske inte malaviciklinerna så jättesugna på dem där, men jag hoppas att svenska insjöfiskar kanske är lite mer lättflörtade. Det var nog det. Testa ett paket vet jag. Det är inte så dyrt så att man behöver ångra sitt inköp i alla fall. Ha det gött. Ciao. Tjena, tjena, Erik. Tjena, tjena, Erik från Team Anticatcher. Idag är det dags för en liten recension, eller en, ska säga, en liten förhandsvisning kanske på ett bete som jag har skaffat. Betet som jag har köpt är det här. En Ilex. Bort. Tjenare, tjenare. Erik från Team Anticatch här. Idag tänkte jag visa ett litet bete som jag har köpt. Jag har inte fiskat med det än, så jag vet inte hur det funkar i vattnet, men jag har plockat upp det och känt och klämt lite på det. Och jag tror att det ska kunna funka riktigt bra. Betet i fråga är det här. Ilex Scissor Comb. Eller?